Anette Åkesson, då är vi tillbaka från vår lilla promenad. Vad har ni nu diskuterat här i Klippans kommun? Ja, jag fick ju lära mig en hel del om Klippan. Mycket intressant om företagen här, lite grann om utbildningssituationen, bostadsbyggande och en hel massa annat intressant. Och jag hörde också att ni pratade lite om offentlig upphandling. Kan du berätta lite mer om det? Ja, det är ju väldigt intressant att få den återkopplingen eftersom jag blev väldigt imponerad av företagen som var med på promenaden som berättade att han som liten byggare även lämnar anbud. För vi vet ju att det är till kommuner då. Och det, vi vet ju att det ofta är ganska komplicerat. Och han sa ju, bekräftade ju också den bilden att det är mycket att tänka på och gör man det minsta fel så är man borta och så vidare. Men ändå så ställer han upp och lämnar anbud och det är ju väldigt positivt. Och detta är något som du tar med dig till riksdagen då, förmodar jag? Ja, överhuvudtaget så är det intressant att komma ut på sådana här vandringar och som sagt jag passar på att göra vissa företagsbesök när jag ändå är ute och i de här kommunerna. Så det ska bli mycket intressant även nu fortsättningsvis av dagen och jag vet att jag får med mig väldigt mycket nyttigt och det kan ju vara allt om arbetsgivaravgifter eller skatter och massa intressanta frågor. Utbildning brukar också komma upp.